Hej allesammans och välkomna till en video där vi ska testa Kaja Cosmetics, deras nya Tropical Collection. Det är en ny parfym, det är body butter, det är sheet mask, det är massor. De har också släppt en freckle pen och jag har givetvis köpt en till mig och en till er. Som vanligt i alla mina Kaja-videor typ så kör vi en liten tävling. Man kan alltså vinna varenda liten produkt i det här kittet. Och det står nere i beskrivningen hur man vinner, men det är väldigt, väldigt simpelt. Nu tänker jag att vi hoppar in i den här och om ni undrar varför fläkten är igång, det är 6000 grader ute. Så om ni vill ha en video så är det med fläkt. Och jag tänkte att ni skulle få den här videon direkt. Jag har ju varit på semester i veckan, det har varit jätteskönt, jag känner mig väldigt utvilad. Huden mår bra, men den har fått väldigt, väldigt mycket sol. Så det är perfekt med lite after sun produkter. Låt oss öppna den här så ska vi se och prata lite om dem. Först och främst så har de släppt sheet masks. Och det här är ytterligare då en sheet mask, den heter Flight Mode. Och det står att den har aloe vera och zika. Det är ju direkt en väldigt lugnande, återfuktande produkt. Och som sagt, de fokuserar ju otroligt mycket på sol, alltså after sun produkter och skyddande för solen. Så jag har stora förhoppningar på de här. Jag har gillat sheet maskarna från Kaja. Jag tror inte ni har fått en recension på de här på kanalen än, men jag har pratat om dem en hel del på till exempel min Instagram och så. Och jag gillar sheetmaskarna OK, alltså de är inte jättedyra, det är 5 stycken för typ 200 spänn. Tycker det är ett ganska bra pris. Men jag är taggad på den här. Det står att det är då get ready for takeoff. This sheet mask is a summer must that absorbs lightly without any stickiness. Den ska vi sitta på 20 minuter och sen ska man ta av den. Den ska vi alldeles strax plocka på. Sedan har de släppt ett after sun serum som har niacinamid och aloe vera. Och aloe vera är ju väldigt, väldigt lugnande för huden. Och niacinamid är en dunderingrediens som jag tror att jättemånga av er skulle tycka om. Det är alltså helt enkelt en hudvårdsingrediens som gör huden elastisk och jobbar typ med hudbarriären i huden, så det är väldigt mycket med själva hudhälsan. Och när man har en elastisk hud, då till exempel så syns strukturen av porer och sånt mycket, mycket mindre för att huden är mer följsam. Så det är verkligen en dunderingrediens egentligen för alla hudtyper. Och när jag läser ingredienslistan på den här så är det ju liksom, det är återfuktning, det är liksom både propanidol, jag kan inte uttala det, whatever, det är återfuktande. Glycerin, det är lite oljor, det är aloe vera, det är väldigt mycket goda grejer i början. Så jag är taggad och när man läser i början av en ingredienslista så är det ju högst andel av det som kommer först om man säger. Så att jag är taggad på det också, det är alltså ett litet serum. De har släppt en ansikts SPF och jag är så jävla taggad, jag älskar ju SPFR och den här är så fin. Det här är den finaste färgen de har köpt på sina kollektioner någonsin. Alltså kolla bara, I'm very excited, jag har hört bra grejer. Men det jag är allra mest taggad på i hela kollektionen, det är det här. Det här är The Beach Lip och det är en lip oil med SPF 30. Jag går inte utanför huset utan solskydd och definitivt inte för läpparna. Och eftersom det har tagit lite tid för mig att göra den här videon för att jag har varit på semester, så har jag sett att det är jättemånga som tycker att den här är sjukt bra. Så, I'm very excited. De har också släppt ett body butter som jag ärligt talat inte är så jättetaggad på. Jag kan inte heller recensera så jättemycket mer än bara doft och hur den känns och så. Men den är fett snygg, det kan man ju säga verkligen. Älskar färgen på hela den här kollektionen. Det som jag tycker dock är, förutom kanske lip oilet, allra roligast är att Kaja har släppt en ny parfym. Den heter Le Ciel och den är jättefin. Och jag har inte testat några parfymer från Kaja, jag älskar parfymer. Jag har alltså, jag vet inte om ni ser dem, nej det gör ni nog inte, jo kanske lite av det. Om jag gör så här, men alltså jag har hundratals parfymer, jag älskar parfymer. Det har blivit min stora liksom skönhetshobby sedan 2021 typ eller lite tidigare. Och jag är så taggad på att få testa den här. Och jag har som sagt inga parfymer från Kaja tidigare. Jag skulle älska om ni kommenterade här nedanför vilken Kaja parfym ni tycker bäst om. För jag skulle definitivt kunna tänka mig att köpa en eller alla, ärligt talat. Speciellt om jag tycker om den här. Så den här ska vi köra en doft och lukt på. Och sen har de också släppt en freckle pen. Det här är alltså en freckle pencil. Tänk lite som en bryn sån här fast till fräknar. Så den ska vi också testa. Och det är det jag tänker att vi kör idag. Den här lilla necessären är ett typ den finaste Kaja gjort. Jag älskar också sippen, den är lite ordentlig. Min kom fett repig, den ser ut som att den är skitig. Men den är så repig i hela den här. Den var inte heller i någon plast i, vilket jag tycker är synd.
För att den är som sagt helt repig. Det är lite tråkigt, typ jag som tycker om att visa upp mina listor, du vet, när jag kör bilder till Instagram story och så. Men jag älskar storleken och jag gillar att det är ett handtag på. Den här gick tydligen inte att köpa separat den här gången heller, vilket är tråkigt. För att det är jättemånga som tyckte om den här, vet jag. Så det ska vi testa idag. Låt oss börja med att sätta på kitmasken så den får sitta på lite grann. Som sagt, jag har tyckt om kitmaskarna tidigare. Definitivt. Men jag vet inte om jag tyckte att det är jättespeciellt. Jag tyckte från början när jag testade dem att åh gud, jag tycker de är lite dyra. Men alltså ju mer jag tänker efter, alltså jag köper en del kitmaskar som jag använder varje vecka för typ 130 spänn styck, och det kostar ju verkligen inte de här. Super super fin. Ja, vi ska, jag ska se, jag ska sätta bak mitt hår lite mer. Låt oss sätta på den här lilla återfuktande masken. Det blir väldigt väldigt återfuktande idag. Den här dagen när jag spelar in det här, det är samma dag som ni får den här videon, så ska jag också spela in mitt första intryck på Kim Kardashians skin. Hennes nya märke, det kommer också under semestern hem, som jag har köpt. Och åh gud, den här är så klibbig och så svår att veckla ut. Så jag ska testa den också, och det ska jag göra ikväll sen när det är dags att tvätta av det här. Nu ska vi se, den videon kommer imorgon på kanalen. Okej, den är fett slimig. Det är ju 100% aloe veran som är så slimig. Jag tycker att kajamaskerna har en bra passform. Jag brukar klippa sönder dem här och liksom lite här. Nu ligger också den infällda nosdelen på fel sida, så jag kan inte fälla ner näsan, men det gör ingenting. Jag gillar passformen, jag tycker att de sitter bra om man inte pratar, som jag egentligen ska göra. Så vi får se helt enkelt. Men jag låter den här sitta på i 20 minuter och sen så pratar vi om hur jag tycker att den känns. Första intryck, kitmask är ju ändå en sån där produkt som man faktiskt ska se och känna skillnad på direkt. Annars, what's the point? Använd bara ett serum liksom. Okej, nu ska vi se då. För det första kan jag säga att det är väldigt mycket serum i den här masken. Jag ska lägga, jag ska slänga den direkt i papperskorgen. Så jag ska bli av med den. Det är väldigt mycket serum i masken, vilket är någonting bra. Man vill ju inte att kitmasken ska ligga på huden och torka ut den, alltså dra ut fukten ur huden liksom. Så jag brukar massera in den ordentligt. Medan den här sjunker in lite grann, så kan jag säga att jag tycker att den känns bra. Jag vet inte om jag tycker att den är så lugnande. Jag är lite så röd, alltså jag är nästan lite mer röd nu än vad jag var innan kitmasken. Men den känns väldigt återfuktande och väldigt lystergivande, precis som jag tycker om med kitmaskar. Så jag tycker om den. Jag ska se hur den känns när den liksom har sjunkit in helt, sjunkit in helt, men ni ser att jag blir rätt röd så här. Och nu är jag ganska känslig i huden i och med att vi har varit på semester, kanske inte tagit hand om det allra absolut bästa, mycket sol och så. Men det blir nog bra. Jag tänker under tiden som den här sjunker in, och vi ska se här, så kan vi ta parfymen. Jag vet att ni var så många som var taggade på den här. Det står ingen beskrivning av den här på kartongen. Det tycker jag ju i och för sig att det borde ha gjort, eller? Ja, det här var min telefon. Men det här är, jag ska ta fram här medan jag pratar, för att ni vill ju säkert veta doftnoterna. Jag kan också klippa in det här i bild. Men jag älskar i alla fall parfym. Jag tycker att parfym är typ det roligaste inom skönhet just nu, och jag gör jättemycket content med parfym på typ min TikTok och Instagram och så. Men jag vet bara inte hur jag ska, jag har pratat om det förut på kanalen, jag vet bara inte riktigt hur jag ska integrera det på YouTube än. Det står i alla fall en energigivande och luftig parfym med citrus, grapefruit och en touch av mynta. Den har mycket hjärta av blommor, rosenträ och somriga. Basen har varma toner av trä, vit musk och patchouli. Ganska säkert kort, vi har citrus i topparna, vi har citrus i topparna, jag har det här varma patchouli, väldigt vanligt, vit musk är ju en av mina favoritnoter. Och jag är så taggad, jag har ingen parfym på mig nu, jag duschade i morse, jag skulle bara dubbelkolla. Nu kommer jag ta ganska mycket här, det behöver inte ni göra. Och sen så ska man inte klappa på parfym, utan jag låter den sjunka in ordentligt innan jag doftar. Jag kan säga här i rummet nu så doftar det verkligen citrus. Jag gillar också storleken på den här, alltså de säljer ju bara en variant, och det är 50 ml. Och vad jag har förstått som kan jag ganska mycket parfymer nu. Förut har det aldrig riktigt varit intressant att recensera, tycker jag, för att jag tycker det är så svårt. Men jag har så många, åh! Okej, nu förstår jag verkligen. Det är verkligen ett varmt hjärta på den. Och nu får ni inte glömma bort också att parfymer är väldigt, väldigt olika på olika personer. Men det jag kan ta med mig direkt från mig är att det luktar väldigt nytvättat, väldigt fräscht. Och det känns ju verkligen som att den skulle göra.
otroligt fräsch, mycket great på mig. Men den har också det här varma hjärtat som jag pratade om med patchoulin, är väldigt tydlig. Lite blommig, men det är inte en blommig doft i min hjärna när jag doftar på den här, så tänker jag på blommor. Men när jag vet att det är blommor i den så känner jag ju av dem. Jag känner verkligen av mysken som går jättefint ihop med citrusen. Verkligen en superfräsch. Nu tog jag ganska mycket parfym för att jag vill se hur den här håller lite bättre. Men, den doftar ljuvligt, jättetrevlig. Ganska unik ändå. Jag har hört tidigare att Kajas dofter, som jag inte har doftat på, det här är den första tror jag, ja, möjligtvis att någon kompis har haft någon gång, men jag tror att det här är den första Kaja-doften som jag verkligen har dykt in i. Och det är ingen parfym som direkt bara ding ding, den här doftar som den här liksom. Känns inte speciellt tung trots att jag tog ganska mycket, mycket citrus, men en varm citrus. I don't mind it, jag tror att den här kommer bli riktigt riktigt fin i sommar. Ja, alltså det kan jag verkligen säga. Men lova mig att skriva här nedanför vilken utav era av Kajas parfymer som ni tycker är allra bäst och vad ni tycker om dem. För jag skulle definitivt kunna tänka mig att köpa några till. Och som sagt, flaskan är ju fantastisk, jag älskar färgen, så fin. Det här, I really love this. Riktigt bra av Kaja. Om hållbarheten är bra så kommer jag bli one happy lady. Nu har sheetmasken sjunkit in och kolla vilken fantastiskt fin lyster jag har. Jag är lite varm i pannan som sagt för att det är 60 000 grader varmt här inne. Men alltså det är så fint. Jag har ingenting negativt att säga även om sheetmasken. Jag kan inte säga att jag tyckte att den var speciellt lugnande. Med det sagt så, lugnande är ett väldigt konstigt begrepp tycker jag. Men jag kan tänka mig att den här är så nice efter att ha legat i kylskåpet. Du vet, en dag när man kommer hem ifrån stranden och bara, du vet, vill bara fixa till det här lilla brynet. Du vet, när man bara kommer hem från stranden eller poolpartiet och bara vill lugna ner huden lite, kylare, du vet, en kall sheetmask, så gott. Riktigt fint, kommer definitivt använda de andra fyra som är kvar i det lilla testet. Ska vi köra body butter också eller? Det som jag är mest intresserad av när det kommer till body butter, speciellt på somrarna, det är att det är rikt nog att man återfuktar, men inte för rik så att den inte sjunker in någon gång när man är svettig. Okej. Den är helt klart rik. Ska se här vad som händer när man. Den finns definitivt kvar. Det är en rik moisturizer. Nu har jag typ bara armarna att jobba med. Jag får nog köra om parfymen lite senare. Se hållbarheten. Måste sjunka in det här på något vis. Definitivt fet. Lite gelig i konsistensen. Jag upplever att jag tror att den här skulle sjunka in väldigt fint. Jag är ju en otrolig smörjare. Jag smörjer mig otroligt mycket. För jag är väldigt, väldigt torr. Den doftar inte så jättemycket. Jag vet inte om det är för att parfymen här inne ska, alltså tar över ganska mycket. För den doftar ändå väldigt, väldigt gott. Men det står ju bara att det är Silky Sensation. Body Butter, Shea Butter och Macadamia Oil. Det gillar jag dock inte. Här står det Body Butter och på andra sidan står det Body Lotion. Det är skillnad på ett butter och lotion. I don't like that. Alltså jag fattar ju vad de menar. Men jag gillar inte det ändå. Jag tycker inte att den här doftar jättestarkt, men den doftar väldigt gott. Väldigt fräsch, inte ett dugg tung. Och vill ni se konsistensen, jag kan gräva lite här så ni ser konsistensen. Den är liksom tjock och så. Jag kan säga för er för övrigt att jag gör inte så här med mina krämer till ansiktet, men till kroppen är jag faktiskt inte så jävla fassig. Jag smörjer mig ganska mycket. Så en body butter eller bodykräm hinner typ inte ruttna för mig, för att jag använder upp dem liksom. Så jag behöver inte oroa mig. Mina händer var rena innan jag satte mig och filmade liksom. Så I'm not angry. Men den känns bra. Den har redan sjunkit in väldigt fint här. Jag skulle säga för er som kanske är bekanta med något annat. Den är inte lika fet som typ Sol de Janeiros kräm. Alltså ni vet, det här riktigt djupa shea liksom så, body butter liksom. Det är den inte. Men den är inte heller lätt som typ en gel lotion liksom som sjunker in fort, utan det är något mellanting. Och jag tror att den här skulle bli väldigt nice så här på somrarna. På vintern så skulle det här inte vara tillräckligt för mig som är väldigt väldigt torr. Men så här års så tror jag att det är tillräckligt. Trevlig, jag har ingenting mer att säga om det här. Det var det här jag menade när ni fick rösta på Instagram om jag skulle göra reels eller Youtube-video. Att en del av de här sakerna, jag kan liksom inte säga så mycket. Jag kan inte mer än introducera. Jättetrevlig, och jag kan inte säga att jag blir så glad över den här förpackningen och den här färgen.
alla burkarna känns lyxiga. Och jag var typ rädd att den här till exempel skulle kännas lite så här billig, för det är en träkork. Men den känns jättefin, jag tycker att den är magnifik. Så att, gud, jag doftar så gott nu. Den här kommer verkligen Fredrik gilla doften på. Så att han kanske snor den för mig, jag behöver inte ha kvar kartongen. Men jättetrevlig moisturizer, och den har redan sjunkit in. Och min hud känns ju i alla fall återfuktad, men det är svårt att säga direkt alltså. Vi har ju då FIS-serumet. Det här är After Sun Serum. Precis som tidigare ser det niacinamid och aloe vera. Och serumen är ju då i samma typ av flaska som de andra serumen. Om ni såg min serumvideo här på Kaja på min kanal, så vet ni att jag kan inte recensera serum så mycket, man behöver testa det över tid. Jag har testat alla serumen från Kaja över tid sedan den videon. Och det finns en liten typ recap på min Instagram väldigt nyligen i flödet, om ni vill se mer. Men det jag kan säga är att jag tycker väldigt olika emot vad jag tyckte i min första testa video med serumen. Jag älskar det typ oljiga serumet, nu kommer jag inte ihåg vad det heter, för typ mina orenheter och sånt. Daily serumet är jättetrevligt. Jag tycker super nice. Det som jag tycker är tråkigt, det är att de här pumparna har inte varit så bra. Vi ska se här om den här. Ja, den här verkar funka bra. Alla mina har inte funkat, typ hälften har slutat fungera, trots att jag gör helt rätt. Ni var så många som bara, men gör du verkligen rätt då? Ja, det gör jag. Jag har använt en pump förut, hörni. Det här är ju ändå mitt jobb, hörni. Oj, mycket lättare än vad jag trodde. Det här är i alla fall niacinamid och aloe vera. Och som sagt, om ni tittar på min Kaja Skin-video, när Kaja Skin släpptes, så gillade jag typ ingenting av det. Serumen, sheetmaskarna, allt det som de har släppt efteråt har jag faktiskt tyckt riktigt bra om. Och jag tycker faktiskt att de är väluttänkta och väl, vad ska man säga, valda. Och det här känns ju bra. Det här var mycket, mycket, mycket lugn, eller vad heter det? Tunnare än vad jag trodde att det skulle vara. Men det står att den är, it's an emulsion, vilket namn, emulsion, en emulsion alltså, texture enriched with active ingredients to help promote hydration. Och det har bland annat då aloe vera och pantenol, och pantenol är en sån här riktig återfuktning, yeah. Så det känns ju jättekul. Superfin konsistens, inte super mycket lyster, vilket jag typ samtidigt kan tycka är lite nice. För att jag vet inte hur ni känner, som sagt, jag svettas ju redan ihjäl den här sommaren, och vi är bara i juli. Så I really like that for us. Jag kan inte säga någonting om hur det kommer funka och ingenting. Konsistensen var bra, pumpen funkade fint. Älskar hela färggrejen. Och som sagt, någonting som väldigt många människor behöver på sommaren, i stort sett allihopa, är ju återfuktning, hudstärkande, hudbarriärsstärkande produkter som jobbar för att skydda och stärka huden snarare än bryta ner den. Man kan chilla typ lite med exfolieringar och sådana där saker. Speciellt om man badar mycket eller är mycket ute, så är det viktigt att pausa det lite. Det här är ju då en The Shield som är SPF 50. Om ni vet, jag älskar att testa SPF-er. Hela mitt Instagram-flöde är SPF-tester. Jag har ingen hög kvar, jag kommer aldrig bli klar. Och jag tänkte att jag skulle sammanfatta snart, även om jag fortsätter testa SPF. Men alltså, jag är så jädrans taggad. Det här är alltså en SPF 50. Och jag har sett some nice shit. Det som är viktigast för mig med en SPF, för det första, det får inte vara för uttorkande, för jag är torr året runt. Det får inte heller vara kladdigt, alltså för kladdigt så att det blir, det får inte göra ont på mina eksem. Jag har eksem runt ögon, runt munnen, inte så mycket på sommaren, men ändå, de är där och de är aktiva alltid. Och de får inte göra ont i ögonen. Och sen använder jag väldigt gärna SPF 50, minst SPF 30. Och jag är väldigt taggad, superfin, alltså jag kan inte släppa hur fin, nu ska vi se här, hur fin färg de har på förpackningarna. Det viktigaste med solskydd, och jag tror att ni är många nya här som inte har hört mig bråka om det här innan, det är inte om du har SPF 30 eller 50, utan det handlar om att du ska ta rätt mängd. Och för att få det skyddet som står på flaskan, så att du inte bränner dig eller skaffar andra hudskador, det är att man tar tillräckligt stor mängd. Och då säger ni, ja men hur ska jag veta vilken mängd då? Jo, du ska ha så här mycket mängd, minst 2 fingrar, så här. En del sjunker in i handen, så tar jag gärna lite extra. Det ska vara bara för ditt ansikte och lite ner på halsen. Jag tar lite till, jag tycker att det där såg lite snålt ut. Och det är liksom så här, du får tycka och känna och använda vad du vill. Men det är så du får fullvärdigt skydd, för att skydda din hud. Och då ska du ha så här mycket.
Det är bara så, och det finns inget argument för det. Den här luktar gott. Typ, jag tycker typ lite gurka eller aloe vera typ. Den här kommer inte lämna något vitt hinna på mig. Kom ihåg att jag är väldigt ljus. Alltså nu snackar vi. Jag är en one pale bitch. Och jag har ingen brun utan sol, ingenting sånt. Men man brukar kunna se den här vita hinnan oavsett. Och som sagt, jag testar alltid på mina ögon och se till att inte få in solskydd i ögonen, hörni. Var försiktiga, men jag som har mina eksem där också har väldigt, väldigt tunn hud. Så jag behöver absolut skydda ögonen lika mycket som resten av ansiktet. Men en del solskydd är inte testade för ögonområdet. Och då kan jag inte använda det solskyddet. För att man måste ju skydda hela ansiktet. När jag testar solskydd så låter jag det alltid sjunka in lite grann. Men vi kan prata om den initiala formulan. Som ni ser, inget vitt kast överhuvudtaget. Jag tycker inte heller att den är superglansig. Speciellt inte eftersom många solskydd, de flesta faktiskt, är otroligt glansiga vid första applikation. Och jag har inget problem med det. Min torra hud tycker snarare om det. Det gör inte ont på mina eksem. Jag tycker jag har lite sådana här småsår runt min näsa. Som ni hör, jag lite små, jag är inte förkyld. Det är någon typ av allergi tror jag. Men därför har jag lite småsår. Och de svider lite i. Inte ett dugg konstigt faktiskt. Tänker själv att hälla en kräm i ett sår. Liksom inte jätteskönt. Men inte någonting i mina ögon än. Och inte heller någonting på mina eksem. I like that. Jag brukar låta den ge den några minuter att sjunka in under tiden som jag gör någonting annat. Vanligtvis typ ögonen och så. Men jag ska inte göra något sånt smink i den här videon. Och det är också alldeles för varmt bara för sakens skull. Så låt oss fokusera på den här kollektionen. Jag ska lägga lite bas för att den ska jag få testa. Eller vi ska testa freckle pennen. Men under tiden som den där sjunker in lite så kör vi beach lip. Och det viktigaste då med SPF på läpparna, som jag vet när jag frågat er innan och så, det är att det inte smakar SPF. Så att man går runt och SPFar hela dagen. Och jag har hört att den här inte gör det. Det här är också skillnad, för det här är en lip oil. Och vanligtvis hade jag inte rekommenderat så jättemycket att ha en lip oil på sommaren, för det kan ju faktiskt koka det lite. Men eftersom det är SPF 30 i sig, så tycker jag, det känns ändå bra. Det står också att det ska vara vitamin E. Jag gissar att det är den komponenten i den som är väldigt, väldigt mjukgörande. Älskar förpackningen igen. Alltså jag kan inte släppa den här färgen. Det här borde ha varit Kajas färg all along. Det här är så fint. Och I don't mind the rosa. Du vet så här. Jag tycker det är fint. Men alltså den här turkosa är ljuvlig. Och jag är så taggad på den här. Åh, vilken lyster. Superfin. Kommer definitivt undan med det här som ett glans. Tänk den här lite, du vet, över en liten löpphemma. I really like it. Alltså gud, kolla glansen. Den är inte heller jätte... Om ni undrar vad skillnaden på en lip oil och ett lip gloss är, så ser de ofta väldigt liknande ut. Men ett lip oil är ofta mycket, mycket mer näring. Oj, oj, nu rev jag ner något. Och återfuktande än ett lip gloss. Och det är oftast också lite tunnare. Vilket jag definitivt tycker att den här är. Superfint, jag låter det sjunka in några minuter till innan jag lägger någon bas så att vi ska se hur det känns. Alltså allting har sjunkit in fantastiskt fina. Så den här SPF:en är jättefin verkligen. Alltså jag har inga klagomål. Luktar gott, inte speciellt starkt, gör inte ont på huden. Sjunker in fint. Alltså alla bra grejer. Så det ska bli spännande att lägga lite foundation över bara. För att liksom se om den typ, jag vet inte, pillar sig eller håller på någonting. Men min hud generellt ser så jävla bra ut. Och den här läppoljan hörni, wow! Alltså wow, säger jag bara. Wow, wow, wow. I really like that. Och den här parfymen, alltså ju mer jag luktar på den här. Den luktar så jävla gott. Jag ska ha lite till. I really like that. Men nu ska jag lägga på lite foundation. Eller en, nu vet inte vilken färg jag är i den här. Men det här är en av mina favoriter just nu. Det här är Arboreans Super BB. Och jag har blandat lite beroende på vilken stadie av solskydd jag är. Men jag gissar att det kanske är den som heter Nude nu då. Det finns flera färger som inte jag har. Men den här är jag nog ungefär kanske. Så jag lägger den lite bara i ansiktet för att jämna ut lite grann. Så vi faktiskt kan se freckle pennen. Och så ska vi också se då, den här färgen blir väl bra. Ah, den här är så jävla fin, kolla bara. Ah, nu ska jag se när den är på.
Okej, lägg av vad fin min bas är. Jag tog också lite av Kajas BB-stick i 30V. Bara lite liksom, som en liten, jag vet inte, bronzer kanske eller så. Den är väldigt, väldigt ljus, men alltså som bronzer liksom. Men jag gillar det, det blir väldigt mjukt liksom. Nu vill jag säga det då. Ni ville att jag skulle testa den här. Jag frågade er på Instagram och jag sa, alltså jag brukar inte göra fräknar. Och om jag gör fräknar så gör jag definitivt inte det med en penna. Men ni sa, jo, testa ändå. Så, det här är alltså Kajas Freckle Pen i Frecking Good. Åh gud vad roligt, Frecking Good. Och den som sa, hittade på det här på kontoret får en puss. Jag trodde att den här skulle vara mer som deras bryn micro-grejen som jag för övrigt älskar, den är skittrevlig. Men det är mer av en tuschpenna. Och så som jag har sett Kaja använda dem, eller Bianca faktiskt, så duttar hon bara. Så det är vad jag tänker göra. Och sen har jag sett andra människor, ni vet, dutta ut det lite. Så det är precis vad jag tänker göra. Och jävlar vad fint. Man har ju fräknar i hela ansiktet. Fast det brukar vara väldigt centrerat. Alltså mer i mitten av ansiktet. Men en naturlig fräkning, eller vad man ska säga, är ju inte bara liksom, det är många som bara gör så här. Och så är det inget mer med det. Men så är det ju inte. Väldigt simpelt. Jag vet inte hur realistiska de ser ut. Men de ser ju ut typ lite som mina. Alltså jag har ganska, jag har inga fräknar, men jag har ganska mycket leverfläckar. Sen någonting som jag har sett folk göra på TikTok är så här på fingret. Och sen typ klustergör de, förstår ni vad jag menar? Att man målar flera stycken på fingret så här. Och sen duttar du dem på. Okej, den här är jättefin. Alltså jag är inte så duktig på det här och jag är inte heller typen, tror jag, som skulle köra så jättemycket fräknar. Nu går jag bara försiktigt över allting med lilla den här. Men den är jättefin. Jag har inga, nu har inte jag som sagt så mycket preferenser, men jag tycker att det ser väldigt fint och väldigt naturligt ut. Och jag skulle lätt ha den här på mig när jag gick ut. Ett väldigt bra tips för övrigt med sådana typ av freckle pens, att om ni har småfinnar och så, nu är de här ganska uppkliade för att jag är ju helt otrolig. Nu när jag inte har några naglar, eller gud vad skit jag blev under naglarna. Nu när jag inte har några naglar på mig heller så river jag upp dessa småfinnar otroligt mycket. Men man kan liksom dutta lite precis på dem så att det blir fräknar eller leverfläckar istället för finnar. Mycket bra hack. Men fin alltså. Fan, Kaja. Är det jag som har blivit mesig eller är det Kaja som har gått från självklarhet till självklarhet? Jag skulle vilja påstå att det inte är jag som har blivit mesig utan att det är Kaja som går från självklarhet till självklarhet. Den roligaste grejen i det här som jag också såg fram emot mest är definitivt SPF-produkterna. Jättetrevlig ansikts-SPF, jättetrevlig läppolja. Lova mig att ni tar på er tillräckligt mycket solskydd att ni verkligen skyddar er hud. Någonting annat som jag tycker är extra trevligt är faktiskt parfymen. Den luktar jättegott. Jag är supertaggad på att se hur den håller på mig. Jag kommer säkerligen prata mer om den i fortsättningen. Vill ni ha en recension på alla Kajas dofter? Det kanske jag borde göra än. Då köper jag hem alla i så fall så kan vi ju göra en video på dem. Det kanske ni skulle tycka är kul. I don't know. Men alltså jag tycker det var ett jättekul släpp. Så bra jobbat av Kaja. Vad tycker ni? Självklart. Som sagt, nu har jag redan den nerplockad där nere. Men jag har en sån här till er. Allt som jag testat idag finns det som en av er. Alla regler står nere i beskrivningen. Tack för att ni kikade på dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den. Glöm inte bort att kika imorgon där vi testar hudvården ifrån KK. Nej, nej, nej. Det är inte KKV Beauty längre. Det är ju Skin by Kim. Och det blir jättekul. Och den kommer jag också filma idag. Så att vi syns imorgon för att se även den. Ha det bra. Hejdå.